Expressen kan du visa när tre personer grips av polisen efter en misstänkt skottlossning i Malmö idag. Kvällsposten har pratat med en boende i området som såg gripandet när han lämnade affären. Citat, jag kom ut från affären och gick mot min bil och såg tre mörkklädda män komma joggande och hoppade in i en vit BMW som stod tvärs över parkeringen där jag stod med min bil. Enligt honom kom sen en polisbil i hög hastighet och blockerade vägen för den här BMWn. Polisen ska ha, ha, ska ha gått ur bilen med dragna vapen och därefter tagit personerna en och en ur bilen. Killarna togs ut en och en, visiterades och fick stå på knä, berättar den här mannen. Man blir ju chockad. En anmälan om försök till mord och grovt vapenbrott har upprättats. Det var strax efter 16-tiden som skott ska avlossats från en bil mot en annan personbil i bunkerflå. Polisen har hittat ett skotthål i ett fönster till en lägenhet i närheten av brottsplatsen. Det är dock oklart om det har med händelsen att göra. Polisen de vädjar nu om tips från allmänheten för att hitta en svart eller mörk Audi. Bilen sågs senast i Fosie och Oxie-området. Har du tips som kan vara av intresse för polisen kontakta dem då på 114 14.